Här i Nyhetsmorgon ska vi skrapa Triss. Vi har fått besök av Allan Fjällvind från Haparanda. Välkommen. Tackar. Du har väntat i 3 månader på att få skrapa. Ja, det var en lång väntan. Ja, är du nervös nu då? Nej. Inte ett dugg? Nej. Men det cool, ska bli du. Ja, men du, det är bara att hugga in. Okej. Okay. Varsågod. Har du valt ut ett specifikt nummer där? Ja, nummer 4. Nummer 4. Ja. Varför då? Det har jag inget svar på. Det är min bror som har valt nummer 4. Din bror Mattias som också är med här. Ja, just det. Du delar lotten med. Du får hugga in och börja skrapa. Lycka till nu. Tackar. Alla här i teamet håller tummar och tår för att det ska gå bra. Då börjar jag väldigt starkt med 2,5 miljon. Det går ju hårt. Lite fler sådana tycker jag. Ja. Och 250 000. I uppe i Haparanda, vad gör du där? Jobbar som fritidschef. Fritidschef? Ja. Och vad är det exakt med fritidsaktivitet? Ja, det är kommunala fritids- och idrottsanläggningar i första hand då. När du skrapade fram de där 3 TV-apparaterna för 3 månader sedan, vad tänkte du? Jag tänkte att det blir väl en resa. Ja, en resa blir det minst. Till Stockholm. Ja, här är du redan. 2 på 100 000, 2 på 250 000, 2 stycken nu på 2,5 miljon. Ja. Nu börjar till och med jag bli nervös. Ja. Kom igen, nu är det på sista, det blev 100 000 ändå. Ah. Ska vi ta fram den sista? Ja, gör också. Det. Lika bra. Det kanske döljer sig någonting mer. Det gör inte. 100 000? Fantastiskt. Vad sa du? Vad blir det nu då? Är det resa som gäller eller? Ja, det får vi hoppas att det blir. Ja. Någon form av resa. Och lite mer fritidsaktiviteter. Ja, Allan, stort grattis. Hela Haparanda hyllar dig idag. Ja. Ha det bra.